ja, du får titta här och så får vi höra vad du tycker. Jag tycker han fortfarande spelar på boll, men sen så är han uppe med sulan. Jag vet inte om det är domaren tar på, men jag tycker ändå han går på boll och jag tycker det känns ganska hårt med rött, men sen så är satsningen den är tuff. Dancing.